Det här är inte klokt. Vi sitter 2 meter från en älgkalv här. Helt otroligt. Helt otroligt sanslöst. Och där borta står kon. Herregud. Men så lång hår är det nu. Här sitter vi i bilen. Kolla. Helt sanslöst. Men du, dog ditt batteri nu på telefonen? Jag vet inte. Jaha, du kan ladda den här. Nej, nu får vi åka, va? Nej, nu går han. Man ser jävligt arg ut. Så det är inte... Jag är försiktigt nu. Han fattar inte att vi är en bil. Han förstår ingenting. Jag hänger med och snäll. När mamsen står här. Stanna här. Ja, hon fattar att vi är farliga. Ja, det var ju otroligt. Ja, det här var man inte med om ofta, kan jag säga. Coolt.